föreläsningen handlar om avgifter. Föreläsningens mål är att känna till vad det innebär att handla på kredit, att kunna redogöra för begreppen räntefritt lån, uppläggningsavgift, avgift samt effektiv ränta. Och att kunna beräkna den totala kostnaden för ett räntefritt lån samt kunna jämföra denna kostnad med lånets storlek. Vi börjar med att titta på en del begrepp. Att handla på kredit är att handla för lånade pengar. Detta innefattar alla köp där man inte betalar hela summan på egen hand vid köptillfället. Till exempel är en vanlig form av kreditköp det som brukar kallas för avbetalning. Där man till exempel köper en TV och betalar en viss summa varje månad i 24 månader. Snabblån är små lån, ofta på ett par tusenlappar, som lånas under en kort tidsperiod, kanske en månad. En vanlig form av smålån är så kallade sms-lån, där man genom att smsa ett nummer väldigt fort kan få ett lån. Man brukar vara snabblån eftersom att de är så lätta att få och förhållandevis dyra, så att det är lätt att man lånar mer än vad man klarar av att betala tillbaka. Räntefritt lån. Många kreditköp och även smålån skryter med att de är räntefria. Sanningen är att det som banken kallar ränta kallar de istället för avgifter. Två typer av vanliga avgifter är uppläggningsavgift, som man bara betalar vid det första betalningstillfället, samt aviseringsavgift, som i dagligt tal kallas för avi-avgift. Avi-avgiften betalas vid varje avbetalningstillfälle. Vid varje avbetalningstillfälle genomför man alltså två olika betalningar. Man betalar av på lånet, det vill säga amorterar på det, och man betalar en avi-avgift. Det sista begreppet vi ska ta upp är effektiv ränta. Effektiv ränta beräknar man för att kunna jämföra lån som baseras på olika avgifter med vanliga lån där man betalar ränta. När man beräknar den effektiva räntan lägger man ihop alla avgifter på lånet och räknar ut hur mycket detta skulle motsvara i årsränta. För många snabblån är det inte helt ovanligt med effektiva räntor på flera 100%. Vi kör nu ett räkneexempel på ett lån som är baserat på avgifter istället för ränta. Aida tar ett räntefritt lån på 6000 kronor. Lånet amorteras med 500 kronor per månad i ett år. Uppläggningsavgiften är 195 kronor och avgiften är 35 kronor. Hur många procent av det lånade beloppet utgör avgifterna? Målet med uppgiften är alltså att jämföra summan av alla avgifter med summan som Aida har lånat. Då måste vi börja med att räkna ihop alla avgifter. Först hade vi en uppläggningsavgift som betalas en gång. Den var på 195 kronor. Dessutom har vi en avgift som betalas vid varje avbetalningstillfälle. Eftersom Aida amorterar en gång i månaden i ett år så kommer avgiften på 35 kronor att betalas 12 gånger, alltså 12 gånger 35 kronor. Vilket blir 420 kronor. Summan av avgifterna blir 195 kronor plus 420 kronor, vilket blir 635 kronor totalt. Nu ska vi till sist svara på frågan hur många procent detta utgör av hela lånet. Då ska vi dela det vi jämför, 635 kronor, med det vi jämför med, det vill säga hela lånet på 6000 kronor. 635 delat på 6000 blir cirka lika med
0,106, vilket är detsamma som 10,6%. Svar. Avgifterna utgör 10,6% av det lånade beloppet. På matteboken.se hittar ni mer material om ni går in på fliken lån och sedan rullar ner till rubriken kreditköp. Här kommer föreläsningens mål ännu en gång så att ni kan stämma av dem.